nästan. Måndag igen, Tea Party är tillbaka. VM-guld i bandy VM, Mello och Super Bowl. Tre saker vi inte ska prata om i dagens Tea Party. Nej, vi ska ju prata om det här spelet som vi älskar att utöva och glutta på ihop med en väldigt härlig panel idag. Mycket härligt tycker jag. Hasse, Mattias och Peter. Hasse, vi börjar med dig. Det är, nästa vecka är det dags för den här Thailandsresan. Som du vet, Patrik Larsson verkar peppa för genom att ta ledningen här i simulatorkampen. Han har slagit mig! Han har slagit dig! Inte så lite. Han satt en sån här lång putt, fick 50 pinnar, bland annat. Ja, Patrik ska ju med. Ja, jag menar det. Ja, det ska bli jättekul. Och det är också sån här, jag är ju inte någon vän av logistik, vilket du känner till. Jag kanske har suttit och väntat på henne. Jaha, var det idag? Men det är en sån här golfresa nu där min bror bland annat som är super... Exakt. Så man kommer, du vet, vi kommer komma dit, då har de styrt upp, då kommer de hyrt två bussar. Sen är allt bara... Och sen bara hänger man på. Så han fixar så att det blir som en charter? Ja, men lite så. Ja. Och sen så är det redan nu de delar upp i lag och allt är uppstyrt. Det är lite som proffsen har du det. Ja, lite som proffsen har det. Och sen har jag samma... Jag spelar på Phuket Golf & Country. Jag har haft samma caddy där nu i 5-6 år. En jättesöt tant liksom. Är det hon? Obi! Obi! Ja. Det är mycket sånt. Nej, men jag har faktiskt köpt ett par riktigt schyssta golfdojer till henne nu. Oh, för hon trampar omkring i såna här thai-jumpadojer, va? Alltså, du kan inte ha dem där. Vad har du för skostorlek? Så svenska? Nej, jag sa ting-dong. Nej, men så nu har jag köpt ett par riktiga golfdojer till henne. Ja. Ett par riktigt bra studs i, liksom. Ja. Så det ska bli kul att se... när jag lämnar över dem. Men henne. Gud vad gulligt av dig. Ja, men det är väl lite gulligt. Det tycker jag är väldigt fint tycker jag. Har de som blå dress? Ja, blå och gul faktiskt. Ja, blå och gul. Och så har en stor också. Underbart ju. Hon är grym alltså tycker jag. Dels är hon ju rolig, vi pratar inte så bra engelska så här, men man underhåller ju varandra där. Och hon är grym på... Jag skulle behöva henne. Jag hörde att jag skulle putta. Så jag, ja, utan henne går det inte. Mindy Grain här, kanske. Du är ju kvar. Det finns ju en liten komikerkamp här där du kanske ska sikta efter Lasse Karlsson. Men nu när du är sist in i Thailands gänget som ska åka nästa vecka i Tea Party-soffan, så tar du med dig, i och med att du har fel. Så fort Larsson tre puttar, då är du bara så här, ska du inte byta hål? Ja, det ska jag. Ta med den psykningen. Mattias Bossan, välkommen tillbaka. Tackar, tackar. Vet du vad? Vi ska bara, jag ska introducera Peter Hedblom samtidigt. Vi har en härlig hockey-connection här. Ja. Stora Brynäs-fanet och hockeyälskaren Peter Hedblom. Välkommen du också. Ja, tackar. Tack. Vi pratade lite innan här om att Stensson vann ju bragdguldet. Tycker vi golfare är en ganska stor grej. Mm. Absolut. Men då plockade vi upp tråden från när Hedblom sa att Leksand nästan borde, och du är nästan med. Ja, jag gör det. Men det är som allting, när man pratar om det här med bragdguld, det är så jäkla svårt. Men en bragd för mig är någonting som nästan är oåtkomligt. Alltså någonting som man absolut inte förväntar sig överhuvudtaget. Och det Leksand gjorde där, som du faktiskt, jag vet att det gör ont i din själ att säga det, som du Brynäs fan. Ja, det är stort av honom. Men var väl i stort sett uträknade och var sist i tabellen. Ja, sist i allsvenskan, ingen trodde någonting. Och efter jul så började de rada upp segrar och sen så går de hela vägen upp och till sista matchen, och ni låg under och så kom tillbaka. Pang, och så mål i pepp. Det där är faktiskt en riktig bragd. Det var det Stensson gjorde också, en bragd. Men på tal om bragd. Ja. Ja, det är bara när vi har de här diskussionerna. Så. Vi sände ju samma, vad var det? Det var kvällen efter när går idrottsskalan på en måndag. Så vi känner att vi har behandlat det lite grann. Okay. Men du Hedblom, jag såg du twittrade här om att ha Lassgård. Det måste vara härligt att ha honom i samma supporterled. Det är underbart att Lassgård, senaste hemmamatchen, då satt han bara typ 7-8 meter från, med en rad ovanför mig. Och han är så skön, för han hörs mest av alla. Han är så underbar. Han är på domarna, han är på motspelaren, med spelaren, men när det är mål, det är precis som mig. Det är liksom som det är bästa dagen i mitt liv när det är mål varje gång. Men det är väl härligt, det är idrott berör. Alltså även de som kanske är offentliga personer ska vara lite så tillbaka dagen när det kommer till idrott. Ja, men han är så själv, alltså, för han skiter totalt, utan han kan gå därifrån. Sist det var en match för en månad sedan mot Karlskrona, de fick stryk och så bara, vad är det för jäkla skithockey, skrek han liksom, han går av, matchen är klar.
liksom alla tittar på Lasskor. Men han är härlig. Det är kul att det blev. Jag tänker på när Sverige tog igen 4-0 mot Tyskland och märker när Reinfeldt hoppar upp och märker bara det var bra. Så kan man bara. Ja, men det är härligt. Okay. Väldigt fint. På tal om saker som berör Mattias Bosson. Mm. Golfen är ju en värld där det nästan finns här varumärkesfans. Oh. Alltså att man jag hade ju här, så fort jag hade ett utrustningstema här i soffan och testade klubbor, då fick jag mail till mig. Du, jag köper dina gamla Mizuno sen om du ska köpa nytt. Nej, jag bara testar, jag har inte sagt att jag ska köpa. Så det är ett sånt märke. Sen har vi ett annat, Hogan. Ja, oh, jag vet vad det är. Det, jag leker ont i mitt hjärta som gör ont som för dig när du säger att du vill att Leksand ska få banan. Jag älskar ju mina Apex Hogan som jag fortfarande har. De är nu 15 år gamla. Oh, yeah. Alltså fantastiska. Och de börjar bli lite slitna. Och jag har gått och väntat på att deras nya ska komma ut. För jag har hört liksom lite tisslas och tasslas om det här. Att det kommer nya stickor liksom. Precis. Och jag har samlat så mycket pengar. Jag har pantat burkar. Jag har allt möjligt skit. För de var dyra. Och när de kom så gick jag in och kollade. Ah, de är snyggaste igen. Ja. Absolut snyggaste klubben som finns, enligt mig. Och nu så läser vi... När du skickade sms-et idag, vi ska gå igenom Hogan och gå till konkurs. Jag bara, va? Och jag bara direkt. Nej, jag är knäckt. Ja. Så nu måste jag köpa ett annat märke. Mm. Men måste man det? Det står ju ett sätt där på golfvaruhuset och bara väntar på dig. Ja, gör det. Ja, du kan ju köpa upp nu massa sätt. Det finns ju massa sätt. Du kan ju köpa upp så du har resten av livet. Jag ska låna en bil direkt och köra ut. Ja, det står åtminstone kvar. Man borde kunna få dem lite billigare. Ja, alltså det borde ju vara lite som Nike. Att, fast å andra sidan, jag tror bara de fick 5 var eller någonting. Ja, jag hörde att de fick 5. Det finns någonstans. Jag är helt... Det är, 5 var då? 5 set var varje dom i golfstore. Okay. Alltså att de har pittat dem lite bara. Men det var ju så här, bara för att ge lite backstory, att de för 3 månader sedan så skar de ner personalstyrkan med 30% och så sa de, vi mår bra, det är inga problem, vi fixar det här. Lite som Bagdad. Och sen blev det konken då. Så men skulle de inte göra någon så här rekonstruktion eller någonting, att de skulle försöka blåsa liv i det? Jag vet ju inte, voluntarily filed for chapter 11 bankruptcy, jag kan inte amerikansk. Men kolla så, men om man är frivillig. Står numren på det är gradantalet. Där på husen. Ja, husen, ja. Undrar om det är användarvänligheten. För då, jag höll ett par sådana här, då var det bara gradtalet. I de nya. Men det är ett klassiskt märke, jag håller med Mattias. Det är ändå, jag menar, det är Ben Hogan, det är liksom, det är ett tungt märke. Men jag måste ärligt säga att jag visste inte att de fanns. Att de fanns kvar. Det finns samma märken, är det du säger? Va? Du säger att det finns andra märken. Som TaylorMade till exempel. Men det var ju en relaunch, så jag ska få till lite försvar. Det var en relaunch för 1,5 år sedan, så det var, och det var bara i USA. Så det här tar det till Europa och fortsätter, men de orkar inte helt enkelt. Men det är klart, det är ju tråkigt, Ben Hogan. Det är ändå lite så då, det är gammal och det är anrikt och sådär. Det är som när Nike... Ja, det är precis. Det är inte på så många. Det är så mycket om. Även om jag alltid har spelat Nike sist. Men jag är inte alla sponsrade här, eller? Inte jag. Jag kan säga det är det bästa Nike har gjort när de fick med mig på någon sån där... Kändisgolf, det måste ha dragit in otroligt ökat försäljning. Ja. Nu bara... Vad kommer Brontén att spela med efter Nike? Jag var jätteglad att de... Har inte Taylor på det redan? Nej, TaylorMade har inte varit på men med. Men de är väl också i... Nej, vi äger ju hela marknaden. Nu när Woods gick in, ja. Vi har ju Tiger, vi har ju varenda bra spelare kör en M4-driver. Men intressant det här i Orlando, att för första gången någonsin tydligen, den här golfmässan, vi pratade lite om den förra veckan, Adidas och TaylorMade har för första gången båsen bredvid varandra. Men det var ingen gång emellan. Det har fortfarande en dörr och en vägg. Det var ingen dörr, det var en vägg liksom. Jag vet fortfarande, men är det Homna som köpte TaylorMade, eller är det klart på det, eller? Homna, alltså du vet att TaylorMade, Adidas säljer ju TaylorMade. Ja, just det. Och Homna har varit en potentiell köpare av TaylorMade. Men jag vet inte om det är offentligt än. Det vore ju kul för TaylorMade om det blev offentligt någon gång, vem som gör något. Ja, nej, precis. Men
Det hade varit kul om Tiger var med. Det var ju snack om Tiger, att han var en av de här finansiärerna som skulle gå in i TMA. Ja. Men det tror jag inte att han har gjort. Utan... Ja, han ska ju spela med 13 klubbar så, ja. Så smått. Så att, det, men han kör inte baggen. Jag tror att skulle man äga det skulle man gå in med bag och hela kepsen. Nu kör han i Nike fortfarande. Ja. Just det. Så att du spelar med svart rosett i kepsen hela året nu då? Ja, absolut. Ja. Jag förstår. Absolut. Svart klädd också. Så, ja. Vi ska eftersnacka det som hände i Dubai. En härlig plats att vara på, Peter, eller hur? Du tävlar i. Ja, jag älskar Dubai. Jag, som sagt, jag satt och tittade på det helgen nu och jag gråter nästan när jag tänker att jag inte får vara där lira. För det var så härligt. Ja, men det var som perfekt start. Man åkte ner först i Abu Dhabi. Riktigt bra bana, trevligt väder. Sen åkte man över till Qatar, inte lika roligt. Sen fick man den här finalen, liksom, sista delen på svängen där i öknen Dubai, som alltid perfekt bana. Mer stämning, för där är det som mest folk på de här tre banorna. Och så alltid bra startfält och så superbana. Nej, så det har kliat fingrarna att man inte fick vara där och spela faktiskt. Det har ju verkligen blivit en klassiker. Jag kommer ihåg det när man fnös den här banan ensam i öknen. Ja. Nu är det ju skrapor överallt, men det är så här, Desert Classic, vadå Classic liksom. Men det har det ju blivit nu. Ja, och det är väl kul, för jag var ju faktiskt där första gången 1990 och spelade. Ja. Alltså, och sett hur det har liksom ändrats från en... Vi bodde då... på ett skithotell mellan Dubai och banan. Ja, men nu är det ihop, men så här riktigt, det var så, ska man hit och spela? Okej, det var en bra bana i öknen, men det var liksom riktigt rassligt hotell, och man åkte på någon buss ut rakt ut i öknen, bara så vina sand överallt och där. Och sen kom jag tillbaka på år efter, då bodde vi inne på ett jättefint hotell i Marriott, och efter det så var det bara superhotell, och sen såg man allting bara växtes ut, liksom blev mer byggnader hela ut i den här banan. Och så blev den här härliga stället som har blivit nu för golf. Sen det finns andra grejer som är kanske inte så härligt i Dubai, de här mänskligheter och allt det där, om man och ska krånga till det, men golfmässigt så är det ju en härlig destination, härligt ställe. Din kollega då på Viasat Golf, Sjöstrand, han skrev jag på Twitter att han hade världens bästa jobb igår för att följa Garcia, Polter och Stenson i ledarbollen. Det är fint, det är ett bra jobb. Ja, och så tre veckor, den här första veckan, det var ju med Stenson där också, så var han i Qatar, och så nu fick gå ut med Tiger lite också första dagen. Precis. Och sen den sista dagen går med dem. Han har haft det bra. Ja, men det blir bra. Vad tyckte ni, såg ni tävlingen igår, vad tyckte ni om Garcias prestation, om vi börjar med vinnaren? Jag såg inte, jag bara läste att det hände, att han... Nej, jag har bara läst. Ja, det var 14-15 där var det någon, ja, jag bara skummat igenom vad som var. Det var tydligen, det var lite spännande, men sen så blev det var spännande till nästa utslag. Ja, det blev väldigt kort. Ja, det var spännande. Vet du vad, det var så mycket grejer på TV i helgen, alltså Mello, två, det var Mello och Bandy VM och Super Bowl. Ja, exakt. Och så var det ju Ukrainians mot. Nej, men jag ska vara helt ärlig, så såg jag väldigt lite på just Europatour, men jag såg däremot mer på Arizona, så vi ska prata om senare. Så jag kan vara tyst lite här nu. Ja. Så får ni prata. Då tar jag över. Det är min kanal. Det är min kanal. Ja. Jag hoppas inte att ni har det. Jag vill vara så här. Vi börjar på ettan. Fint utslag. Nej, men det var ju, precis som säger Johan, det var ju ett spännande tag där. Ja. När Stensson gjorde börde på, hade chansen 14 och smällde igen där. Men sen på 15 över green, och så sätter han upp han till så här Garcia. Ja, Garcia la upp den, va? Ja, gjorde birdie och Stensson gjorde, så blev det fyra slag där direkt. Men du som har koll på Garcia, han har ju varit lite känd för att inte vara så bra runt, alltså på green. Ja, exakt. Men tydligen så briljerade han väl där första dagen i alla fall, och sänkte och hade rätt bra. Ja, men han puttade, snitt, liksom. Ja, han puttade bra i den här tävlingen. Han ändrade lite. Han har ju puttat det här klogreppet. Ja. Han puttade. Nu puttar han klo på kortare puttar och vanligt på lite längre puttar. Ja. Men nej, men Garcia, det var ju, han var ju grym. Han ledde ju från start till mål. Och det måste man säga. Och det är någonting Garcia... För det första, Garcia, jag kan säga, en av de här toppspelarna jag har spelat lite mer med. Och han är otroligt trevlig. Alltså extremt trevlig kille. Otroligt ödmjuk, jättekul att vara runt, en skön kille. Däremot så har han inte, tycker jag, haft det riktiga vinnarhuvudet. Han har varit bra så otroligt länge. Han har vunnit, han var hans 12:e seger på Europatouren. Man får tänka att det är relativt lite med tanke på hur bra han har varit länge. Han är ofta med två varv, tredje varv kommer liksom så här, så försvinner han bara lite grann. Men det här var, därför var det kul att han fick gå ut nu då. Det är andra tävling på det, tror jag. Han spelar i Singapore, tror jag också. Och han har ju vunnit sin major heller, va?
Nej, han är fortfarande kvar. Jag såg det nu. 22 topp 10 har han på majors. Ja. Så han är inte dålig? Nej, han är grymt bra. Ja. Men det var kul för han fick vinna här. Och Stensson är ju så bra nu. Det är liksom... Men han har en träningsvecka och är uppe och hugger om segern. Ja, du såg ju själv. Men du är jag som tittade på golf. Jag har inte råd med det. Grabbar. Stensson var ju, han spelade inte sin bästa golf. Så var det ju. Utan han kom två ändå. Han kom åtta där första tävlingen i Abu Dhabi. Ja. I början var 64 då, första tävlingen. Tog lite ledigt. Blev lite bättre den här, liksom, fick hovspel, men andra plats. Ja. Det är ju liksom, han är ju så bra nu. Tittar man nu vad han liksom radar upp på. Otroligt hög nivå hela tiden. Men den här segern för Garcia, han vinner ju lite, nu var det 1000 dagar eller jag såg någon statistik på sin senaste Europatorsegern. Och han har väl vunnit någon annan tävling. Han vann Baron Nelson förra året på USA-touren. Exakt, han har ju vunnit ändå i närtid, men är det ett nytt spel han visar upp den här veckan? Alltså, lovar det mer gott inför 2017? För, vad tycker du att du säger? Nej, men jag tyckte just att det sätt han hanterar. För det är som jag sagt, någonting så tycker jag Garcia ibland är lite vek när det börjar liksom sista dagen det här. Och nu gick han ut mot Stensson, spelade som han själv har, som berättade efteråt att han har otroligt respekt för Stensson. Ja. Han vet hur bra han är. Så tycker jag ändå att han gjorde de här... Han var liksom, när Stensson satt press på honom där, jag drog han upp han till pinnen på 15, stendö, och det var liksom, han hade tuff chip på 16, då tog han fram en otrolig känsla. Då var ju också Stensson, hade chans då, han hade en birdie putt från 4 meter, han hade missat green rejält vänster, så var han jättesvår chip upp till så här rädda paret. Och det är där jag menar, det visar ändå att han ändå är, vissa styrka i mentalt, och sista hård också. Han slog fram han lugnt och sen hade han den pinnen där, kan jag säga, den ser lättare ut på tv liksom, när och vattnet före. Pinnen står riktigt tajt, det är rätt så lite mellan bunken och vattnet. Men då slog han den 4 meter vänster, men liksom relativt aggressivt ändå. Så att, jag hoppas verkligen att Garcia är någon europé som inte har vunnit med det förutom nu vann ju Stensson, så är det ju Garcia man tycker är värd. Mest. Han är värd med det faktiskt. Ja. Det är kul att höra där de som är, jag tror att vi inte fattar riktigt vilka som är trevliga och inte trevliga. Ja, jag visste det. Ja, men det är ganska kul att höra faktiskt. Man, vilka är mest lattjo lajban att gå med? För man vill ju ha ett bra sunk, kan jag tänka mig. Ja, även fast nu är det tajt och det är spännande, så vill man ändå ha ett bra vibe i bollen. Jo, men det är som du säger, för det är liksom, det är vissa, det är, alltså jag har ju haft, många kan ju vara så, knappt säger bra slag. Mm. Och du vet, det blir man ju galen på Retief Goose till exempel, som jag känner vid sidan om banan, men banan liksom säger knappt någonting. Keddie måste säga bra slag, säger ingenting. Men säger man så till varandra bra slag? Ja, men alla säger liksom bra slag. För mig är det inte fan när man kommer in och man gör en slag upp i krysset, så kommer inte med sånt. Bra slag. Nej, men det är liksom vad för nej där. Ja, nej, jag bara menar, gör man det? För det är ändå, det är ändå tävling liksom. Ja, det är nästan dåligt. Så gör man inte, då blir man besviken. Och det är så, vi har ju så mycket, får tänka, när du spelar hockey, det var liksom, du var ju dina lagkamrater, var du kompis med, men de andra var inte du kompis med. Men vi åker ju där, 156 spel, man åker runt och är bästa polare. Och tennisen är också annorlunda, för det är man mot man mer. Så de har ju också lite mer så här, den där gillar du, när han spelar med han smashar mig på ben, men du vet. Men går det för nej aldrig så, det är liksom aldrig, och det är några man, visst finns det personer man inte gillar, men jag brukar säga när jag kommenterar, 90% är jävligt bra killar. Säg en som du inte riktigt gillar. Ja, Monty hade jag ju otroliga problem med. Jaså? Ja. Monty, han var ju en idiot. Han verkar ju så härlig. Men Monty, du vet, han är så här. Ja. Så fort kameran går på efter rundan, han spelar bra. Du vet, och tandköttet går upp in. It was so wonderful! Du vet, han bara... Och sen när man spelar med honom, vet, bara liksom... Jag kommer aldrig glömma Irland. Han stod om första året, stod han och provsvingade. Så var de stå kort. Bara titta, bara stanna upp, bara. Jag är där för att ni ska ta kort på mig. Han pratar engelska. Ja. Ja. Inte finlandssvenska. Men så här, och efter 5 år, han har verkligen slutat att spela. Så han sa, ta ni inte bort de här killarna på banan, sa han. Ja. De har ta kort på mig. Då kliver jag och spelar en gång med, sa han. Så han bara ställer sig här på ett hål. Ja, efter 5 år.
Och du vet, men det, han var liksom så här, han är också, ja, jag kan inte dra lång historia, ja. Men du, han var otrevlig, men på sidan av banan, mm, jättetrevlig. Men så tror jag vi har, vi amatörer, att vi har sådana montis alltså i, ja, i vår bekantskap. Det är några, ja, som man är så här, men vem? Nej, men det finns några som är, som man liksom tycker är lite jobbigt att spela, men de blir för arga. Kastar. Nej, men han sköt sig ganska bra. Nej, men Mårten Andersson, det är, ja, ju liksom en klassiker, det vet han ju om själv. Ja. Han har ju, nej men du vet, kastar klubbor, man får liksom, mm, så här, ja, fråga om man ska slänga. Ska du slänga en provisorisk klubba om du inte hittar den första? Ja. Nej, men du vet, slagit sönder någon fågelhåll på någon bana. Jag slog faktiskt sönder en klubba i år. Har du gjort det? Det var första gången på i år redan? Det är bara för bra. Nej, jag gjorde det. Gick jag på den? Det var för bra. Ja, jag gjorde det. Det var faktiskt mina kompisar som jag gick med. De bara stod och tittade. Jag mådde inte bra då. Nej. Alltså innan jag såg sönder, menar jag. Ja, okay. Jag mådde bra efteråt. Jag kommer ihåg, jag sa en gång så här. Jag skämdes. Sa så här till en sån aggressiv spelare. Så garvade jag bara så här, kom igen nu. Släpp det där nu. Nu går vi vidare. Så man är en glad jävel, va? Ja. Man, vad fan garvar du åt? Du spelar inte ens bra. Den är bra. Men jag kanske vet att jag inte ska liksom bli golfproffs, utan jag tycker golf är en fantastiskt rolig rekreation. Liksom, va? Jag måste säga, jag hatar också. Det är ingen roligt att gå med. Man går med kompis eller någon som bara inne i sitt spel. Jag var ute och spelade med min svärmor och någon... min svärmor och... Och, ja, jag tror mamma och svärmor var det. Mm. Och min svärmor, ja, det här. Men de är så i sitt spel som inte, de är så liksom, ah, det går dåligt, och det liksom, ah. De går inte bara i sitt spel, de bryr sig bara om sitt spel. Jag liksom, det blir okej att man kan vara med sen mot, man kan säga, ja, men kul, bra, men de är knappt leta andra bollen, för de är bara i sin runda. Och sen tror jag vi har en fördom, alltså vi amatörgolf, för att jag tror att ni så ska vara så stiffa, för att, ja. Och så blir man lite nervös när man ska spela med riktigt duktiga golfare. För jag var i Thailand och så spelade jag på Black Mountain. Ja. Och så träffade jag på Lasse Nilsson som spelar i Älvsborg. Mm. Så träffade på honom på gymmet och han bara, är du komiker? Ja, vi bara surra lite. Och vi ska spela imorgon, så vi har en plats ledig, vi är tre. Ja, men vad kul, om jag får. Ja, kom, det är bara tre. Nej, då kliver ju Pelle Edberg och Johan Edfors upp på tid. Nej, det kom ju en tesked i brallan på mig också. För jag liksom lite grej över det. Men man blir så, tänker man... Det var min tesked, det var min. Men sen efter 3-4 hål så är det ju Lacho liksom. Ja, det är sköna lirare. Men de har ju spelat några proan. Exakt, va. Mm. Då, men det är också det där att man tror att proffsen ska gå runt och vara där och så vara stiffa, men sen var det ju, det var ju en jätterolig runda. Men det är alltid att förtjäna den känslan att du blir lite nervös. Eller som kanske många idrottspersoner förtjänar. Liksom. Ja, just, det var en rätt härlig grej. Och... Ja, absolut. Och så skärper man sig lite. Ja. Man blir, och så tittar man. Så här, jag spelar alltid lite bättre när jag spelar med riktigt. För då, jag tjuvtittar ju på sving och försöker åter... Ja. Men, det är ganska kul, för det är ju en kille nu som spelar bra, Tyrell Hatton, engelsmannen. Och han... ibland så är jag ute och går lite och garvar så, men så verkar han vara rätt tjurig och så. Och han var tydligen på program med din toppchef där, Jonas Berg, va? På MTG Sport, ja, exakt. Ja, precis. Han har ju 2 i handikapp. Och han satte ju upp den bättre än vad Tyrell gjorde på programmen. Salzman var med, som brukar vara gäst här. Och han gick och tjurade. Salzman sa att det var den otrevligaste han spelat med någonsin. Ja. Och det är ju rätt intressant att prova. Ja. Karlberg, den här svenska spelaren, var så jäkla trevliga. Liksom. Det tror jag de flesta är på en pro-am. Men tycker liksom. Konstigt blir det. Det vet man väl att till och med en riktig amatörgolfare kan göra ett fantastiskt, och det är därför man överlever den här sporten. Ja, det är det som är så roligt med den här sporten. Att det kan hända. Ibland, jag såg, det var några år sedan, då såg jag, det var ju, vad heter han, vänsterspelaren? Mickelson. Mm. Han vet, han låg i en bunker, det var liksom verkligen appen, de bara, det här är ett sånt svårt slag och lalala, ja. Han slog in där rätt upp och det fanns ju inte att rulla på eller någonting, laser gick förbi lite grann, ja. Laser en meter typ från flaggan, ja, de bara, nu har ni sett ett slag som typ några i världen kan göra, ja. Sen missade han putten. Ja. Och det är ju det som är golf, att först ser man ett slag då som liksom kanske ett fåtal i världen kan göra, och sen missar ett slag som farmor kan sätta, ja. Och det är lite golf på något sätt, ja. Det tyckte Underbart. Jag var så signifikativt. Shit vad jag babblar, sorry. Ingen fara. Jag tänkte vi skulle bara, vi måste nämna en sak här med Stensson har träningsvecka, slutar 2:an då,
och Garcia. Kul, vi som älskar Ryder Cup, att han är lite på gång. John Rahm vann Spanjor Ryder Cup. Det här är härligt. Men Stenson är nu en poäng efter världsetteplatsen. Är det så? Han har 8,93. Jason Day, skadebekymmer, 9,93. Och Rory McIlroy mellan de två, också skadad. Så han har nog aldrig, tror jag, vågar påstå varit närmare att vara världsetta. Det visste jag inte. Nej, det är tajt nu. Han gick ju upp. Han flyttade ju från fjärde till tredje nu. Ja. Däremot är det otroligt att inte Matsuyama var högre upp. Som... Ja, men jag tycker som vinner och har vunnit femman i tio starter. Ja, han vann igår. Ja, han har vunnit femman nu. Ja, han vann till slut. Nej, men han är i nära Stensson nu. Jag såg att han skulle... Var det VGC-tävlingen han kan spela nästa nu? Tävling. Ja, så han har lite paus då. Lite paus nu och så här. Men du, då, återigen, det är kul att höra. Liksom, han har ju gått ut och sagt att han kör liksom... Han sätter ju upp sitt schema då, Stensson, ja. Och nu är det då tränings, alltså, träningsgrejs, ja. Typ. Ja. Fokus på mig, Masters är första nu. Ja, men är det så man bygger upp en säsong? Liksom? För jag vet liksom, ja, han gör det, jag gjorde det. Nej, men det är från person till person kanske. Jo, men också, nej, liksom, de bästa, eller... som vet att, ja, men det har du vunnit de här största tävlingen som de har gjort. Ja, då är det så, det handlar om att vinna så mycket majors. Ja. För en annan var det ju för att vinna mer tävlingar. Ja. Liksom. Och kunna få kortet och allt, ja, det här. Liksom. Allt det. Ja. Så det var ju det med fokus. Men de har ju liksom, men jag tycker att Stenson har inte, om vi ska brulla bak banden, det har ju hänt några, kanske sista 2-3 åren, att han haft fokus på de här tävlingarna. Mm. Och jag tycker många blir sämre av det. Ja. För att jag tycker att sätter för mycket. Precis. Jag kan inte säga att det har någon bli bättre på att de bara fokuserar på majors. Tiger vet, han kunde ju börja liksom i januari börja slå drawade spons, för han kunde slå det på 13 på Augusta. Ja. Liksom, då började han liksom redan då, han måste få igång drån. Då, ja. Var det där, liksom fade-hål, liksom, tränar under press. Det har varit fade-hål på en tävling, jag tror han en drå istället för att träna, känna liksom att det där är under press. Så att, ja... Men det är så de, men när man är så bra så liksom, då kan man ju liksom slå slagen, men det är ändå fokus. Och men jag tror att få Tiger har varit extremt bra på det där. Och det ser jag även nu, pratar Tiger. Det är i april. Det är Masters, det är då jag ska vara igång. Tror du han kommer tillbaka? Jag måste säga efter. Vi kan lägga upp en bild på Tiger här. Här ser han ju ändå. Är det Tiger? Han ser ganska lidande ut, men alltså jäkla vad han gick omkring och led den där torsdagen, och så alltså, bröt han efter torsdagens spel. Alltså, fitt ut. Golf Channels krönikör som alltid har horn i sidan sa det att det här är den äldsta 41-åring som finns på en golfbana, ganska elakt sagt. Men det såg inte bra ut, så frågan till panelen, kommer han tillbaka? Jag har faktiskt aldrig trott att han skulle komma tillbaka efter det som hände, alltså med familj och fru. Ja, men så hände ju Bahamas här i december och hoppet tändes. Ja, men jag vet inte. Det är fruktansvärt svårt att komma tillbaka som elitidrottare när man ser hur mycket de som kommer upp, hur vältränade de är liksom, och hur duktiga de här unga killarna som kommer. De har en helt annan träningstjänst. De är helt orädda. När det kommer till all idrott egentligen, alltså om det är friidrott eller hockey eller fotboll eller vad det är, du ser ju bara, de äter ju upp de här äldre, känns det som. Jag skulle säga så här, Tiger, om vi tar, han kommer tillbaks efter frun, då vann han ju typ 5 tävlingar. Absolut. Så då var han ju hur bra som helst. Nu är ju skadorna han kommer tillbaks. Och du ser, han är ingen vältränad. Ja, det är han. Men problemet, det är precis som han sa, vad heter han? På Golf Network där i USA. För att det är just det här, det vill att när han fortfarande, det är att han liksom, han går ur en bunker, så var liksom bara shit. Så här liksom. Men det är en till som går och drar vägen drive så här, och då ser det rätt så ofritt ut. Min son var där faktiskt och tittade. Men han är som Tiger Woods fan. Ja. Så han var där, han flög ner Dubai för att titta på Tiger. Ja, men 6 år gammal eller? Vad gammal är han? 6? Han fick 9 nu. Pappa, jag sticker nu! Så han sticker med dig grann. Nej, men han var där, så att han var lite roligt. Han flög ner på tisdag, landade på onsdag morgon. Var uppe hela natten, för han hade problem med hotellrummet. Det blev ingen, så att han var uppe och så direkt ut. 6:30 var han på ranchen. Halv 8 gick Tiger ut, och var de där, han såg en där slag på Premen. Han sa Premen, sa han, för han kom hem idag. Missade inte ett slag. Nej. Han sa, drivarna,
en kilometer upp i luften, långa, ja, mitt i fairway, varenda järnslag perfekta. Ja. Han såg på ranchen, han såg inte missa ett slag på ranchen, han såg varenda slag på ranchen, missa aldrig slag på ranchen. Så det är så här, ja, han har ju golfen kvar, det är bara att visa att första gången någonsin har Tiger Woods problem här uppe. Ja. Men före var han som miljardtals i högre nivå än alla, han var ju aldrig nervös. Fick han en putt, då satt han i han behövde. Men nu har han bara att förtjäna att nej, det är nu tveksam. Och det var det som hände. Han som sagt, inte missade ett slag. Första hålet, tee upp så här. Han har sett han på ranchen, min son. Inte missade ett slag. Går han upp första, en tåa drive, snapbook, 30 meter vänster om fairway. Ja. Alltså, och det är så stört. Alltså. Det här är golf. Ja, det är golf. Det är golf. Men hur mycket... för han måste ha haft ont. Det här var ju en ny grej. Det var inte det han var opererad för. Utan det var ju tydligen... Det säger de i alla fall. Det säger de i svanken till då. Men... det är också att han går ju upp något så jävulst i hastighet, verkar det som, när han kommer ut på banan. Ja, exakt. Ja, att det på ranchen, och då har vi ju världens bästa källa här, ja, i din son, men det kanske var lite lugnare där också. Nej, eller? Men han svingar lite lugnare, men på banan. Men jag tycker fortfarande, är någonting jag tycker att han kom tillbaka, så vi såg även Torrey Pines, så svingar lite lugnare än på banan, tycker jag. Men det ser ändå liksom... alltså, rörelsen ser liksom kant ut. Det är inte den här flowen som han har. Den fast han går då till, han så här liksom... ja, det ser ut som han håller att, alltså, ryggen, att han försöker se till att inte sätta så mycket press på ryggen. Ja. Och då svingar han på ett annat sätt som inte tilltalar mig så helt mycket. Och det sa ju min son, som han är golftränare också, så han sa ju jag svingade inte speciellt bra, tyckte han. Nej. När han spelade Premier heller, men bolljäken, så han flög mitt i banan hela tiden. Och ändå slag. Och bollträffen är fortfarande hur klockrig som helst. Men det var sagt, kul att han fick se en bra Tiger Run på Premier i alla fall. Han fick se lite bra golf i alla fall. Vem gick han med då, den där då? På Premier? Ja, Premier, då var det ju, då spelade han med tre amatörer. Ja, han var någon som man visste vilka det var. Nej. Utan då gick han bara just det, för han lär ju få godiset till Tiger på Premier, eller hur? Ja, han spelar ju inte med någon sån här liksom... jo, det är banksponsor kanske han spelar. Nej, det var ju Omega som spelade med presidenten Omega. Men jag tror att det han fortfarande han behöver göra, jag tror att han faktiskt var lite rädd. Jag tror inte han riktigt... vädret, det blåste alltså värsta vinden som någon som var i Dubai på fredag. Ja, det var liksom 16 grader. Kasper sa, man vill ha mössa på sig i Dubai för det måste blåsa så mycket och så kallt. Men, och jag tror Tiger kändes kanske inte hund i ryggen, och han kände att han inte hade kontroll på bollen heller, tror jag. Jag tror det är lite så här, lite feg också, tror jag, lite grann. Men det är tveksamt att komma tillbaka sen då, just för att han inte har det mentala. Och han spelar för lite tävling. Han var som annan. Vet, man kan lida en tävling i pressen. Hade jag mig, hade man haft att lida nästa tävling. Ingen har pratat om mig. Nu är varje på. Fan vad dåligt att stå och driver. Vad dåligt att putta. Vad dåligt chippar. Varenda grej. Och ändå utöver allt det han säger, att han försöker blockera ut det. Men pressen han sätter på sig själv är ju också... ja. För han tänker ju att men jag ska vinna 19 majors och 83 PGA-tävlingar. Jag gillar när de sa det. De frågade så här, kommer, de sa det med intervju där på CNN eller någonting. Kommer du att slå, eller kommer du ta mer än 14 majors? Nej. Men kommer ta med, så. Det är skönt han liksom. Ja. Ja, han är orädd. Ja, verkligen. Vi ska svänga över handlingarna här nu efter snacket till Phoenix Open. Denna fantastiska tävling, 655 000 besökare. Ja. Nästan som ett gig med Hasse Brontén. Så inte vi Men vi ska titta bara. Vi måste bara få komma in i stämningen. Kolla på när Ricky Fowler under dag två var lite missnöjd med hur publiken lät. Alltså, det är galet mycket folk. Ja, det är 15 000 sitter där. Ja, häftigt. Det är liksom, ja, det är, jag var sådär och levererade, det är då det är riktigt där är kinget alltså. Underbart. Klädd i orange som vanligt då, sista dagen så slutade han väl 4-5 någonting, Ricky. Och det var ju lite déjà vu.
Eller hur, Mattias? Det vet jag ingenting om. Nej, du såg inte förra årets tävling. Vi kommer inte ihåg den. Nej. Jag har fått hjärnskakning och grejer. Så nej, men så var det. Hideki Matsuyama försvarar titeln. Ja, det vet jag. Ja. Och ja, hur många särspel så tog det förra året, tror du? Om du gissar. Om du räknar baklänges. Typ tre. Ja, men fyra. Fyra bägge gångerna. Det var det. Så ja, 18, 18, 10, 17. Ja, vi gjorde på 17 bägge gångerna. Ja. Vad säger du om den gode Hideki, hur han ser ut? Jag tycker han är fantastisk. Ja. Jag gillar honom. Han är som en, samtidigt så stör jag mig lite på honom för att han är fantastisk. Ja, men jag tänkte efter egentligen, vad tycker jag egentligen? Man ska sitta här. Ja, det var ärligt. Ja. Alltså, så här är det. Han har ju en jag gillar hans sving, han stannar lite där uppe och sen så kommer han ner och han slår till bollen så in i helsikas. Han slår ju långt den här jäveln, ja. Alltså. Och sen så varannan slag så är han ju så jävla besviken på sin hur han har slagit det här slaget. Ja, oh, han står så här och ner med klubba och allt sådär. Och sen så säger man, hör man då när experten kommer, ja den här måste nog gå lite åt höger. Och så ligger han mitt på fairway. Och ändå han är så missnöjd med sina slag. Alltså alla vapen man har som expertkommentator, Peter, måste väl strippas. Ja, det är ju jättesvårt. Jag kommenterade när man HSBC, HSBC i Shanghai där för jul. Och det är samma sak, så slår man, den där måste vara vänster. Och så bara mitt i fairway. Den där måste vara höger. Man ser liksom så här. Och så mitt i fairway. Det är lite taskigt av honom att göra så mot det. Ja. Nu har jag lärt mig det, så nu bara, nu står jag hittar vänster. Det sa de ju faktiskt igår också. Alltså, vi vet inte, vi är lite tysta och väntar. Så när han landade, det här var ju bra. Ja. Men just det tycker jag är lite störigt, att han är så... Är han verkligen besviken på de slagen han slår? Nej, men jag tror alltså, det som händer är att jag vet ju själv det där, alltså det här släppa handen gjorde jag mycket, till exempel när jag var, alltså, vet man slog och kände att man hookade, eller tåan, då släppte man handen lite så här och så bara mitt i fairway. Ja. Du vet, man träffar inte riktigt 100, men och det är det han gör, han träffar lite tunt eller han träffar lite tå och så tunt 330 yards. Ja, liksom. Det är 352 tunnet. Ja, men det samtidigt säger sen, man är så bra form som man är nu, så har han så kontroll att han känner direkt liksom, han känner att han pushar dem bara lite grann och så fan, och så tittar han upp, ja, en hygglig men då, men jag fall då, för fall då från hans tid och likadant. Han är ju arg så fort han inte slår rakt mot flaggan. Alltså han kan ju, om han är 8 meter kort fast mitt på, då kan var lite vind och jag har fel beslut eller någonting, men alltså han ser ju besviken ut varje gång han inte är mitt mot flaggan. Men och han har mina nya klubbor också. Ja, va? Strixon. Yes. Jag har bestämt mig nu här. Ja, det var jag kollade in dem och bollen kör jag ju. Vad heter de här sätta någonting, va? Är det bladen du ska ha där verkligen? Nej, jag ska inte ha blad, jag är för dålig för blad. Ja, jag tänkte det. Jag kom på det, jag ska ha Strixon. Vi snackar ju Ben Hogan här. Men det var väldigt spännande om vi ska nu återgå till golf. Det var en fantastisk fight. Han kom ju lite bakifrån, kan man väl säga då. Webb Simpson, ja. Precis, och Jordan 64, va? Och var lite i skymunden. Det var ingen riktigt som hade koll på honom på det sättet. Han var på några år sedan han vann US Open där. Och spelade ju fantastisk golf. Ja. Och sen Ben Ahn, som du känner väl till, från som ju vann PGA-mästerskapen på Wentworth i stor stil, va? Det var väl med 5 slag och sånt där. Han var ju, såg ju bra ut i 63 här, sista 9 söndagen. Så. Ja, men det förstod jag lite. Alltså, nu, Ben Ahn vann ju, som sagt, var det 2015 va? Ja, just det. Jag tror det. Ja, 15 var han vann. Och kom ju från Challenge Tour då. Ben Ahn 14 och kom ut på Europatouren och vinner PGA-tourens flaggskeppstävling, som det är största tävlingen på Europatouren. Tack. Och sen så förra året såg man han var uppe liksom där lite där, men den här tävlingen med så mycket, alltså PGA-touren var ju första gången PGA-touren var uppe i toppen där, så förstod jag lite grann, men jag trodde att han skulle kanske inte på de här sista håren med pressen, med folket som är där, att han skulle hantera det. Och han bekade ner sig lite där puttmässigt på slutet. Han spelar faktiskt så hyggligt. Men så la den i vattnet. Var det på 14 eller vilken var det? Nej, 14 satt han upp. Eller 15 satt han upp. Man var på 6,
Nej, han träffar ingen vatten, va? 18 där tror han till vänster i bunken. Mm. Slår han inte i vatten? 17, tror han på 17 kanske? Ja, det var någon. Nej, skulle... då tror han inte andra slaget. Andra slaget, för de stod väl på att droppa så de trillade ner i vattnet tre gånger. Okej, den skulle fånga bollen och så bommade. Han är borta där, 10-11 med Bogis. Ja, det var, det var kanske någon gång där. Ja. Topside som jag kommer få höra mycket snart. Den gick i bunken. Den gick i bunken. Eller toppnamn, den gick i vattnet. Men jag får ju panik när jag ser den här bilden. Tänk om jag skulle sluta och stå där med folk. Vem kommer jag döda? Vem? Ja, men det är häftigt alltså, ett hål som är järniga wedge. Ja, att de ändå gör alltså. Väldigt... Men hur långt är det där ungefär om de slår i wedge? Sista dagen var det 160 meter. Ja, men sista dagen var det 160. Och han hade en Nia Matsuyama. Det här har du suttit dina kollegor från Simor Golf i den här soffan har sagt att han är sneaky lång. Han trycker till bollen ganska bra. Ja, jag skulle säga att han är lång. Ja. Jag skulle inte säga sneaky lång, utan han är lång. Ja. Han är bra på det mesta, ska jag säga. Det är puttningen som man kan se ibland, lite ojämn ibland, men han har ju chippning, kan jag säga, som är kanske världens bästa chippare. Ja, han är det. Ja, från runt greenerna, alltså när han slår dem. Jag vet inte om ni såg när man Bahamas sista hålen lite små chip. Det var liksom inget snabbt, man chippade upp han till sten. Puttningen tar en rätt lång tid på sig också. Han står där och släpper loss armar och allt vad han gör. Ser liksom, bekväm, han står och liksom står så lite... här med ryggen. Exakt. Det ser inte liksom avslappnat ut. Lite som när jag står på. Men man kanske inte ska klaga om en kille som har vunnit fem gånger. Nej, det kan vi göra. Sista 10 starten, ja, precis. Ja, men det är roligt. Är han en man för Augusta, tror du, Peter? Ja, ja. En spelare med den kvaliteten. Men däremot har han inte så mycket skruv. Han... verkar slå rätt rakt. Ja, precis. Man ska ju, där är det rätt bra att ha en bra drå. Så är det ju på Augusta. Han slår ju inte så mycket skruv i bollen. Men, och puttningen då är lite så där. Mm. Och putta lär du ju på Augusta. Där vet man, där lär man putta bra. Så är det bara. Ja. Däremot har du närspel istället som är chippning som är magiskt. Så att, Jag tänkte man ska vara en bra scrambler på Augusta också. Ja, exakt. Ja, det blir spännande. Det är april det. Vi behöver inte gå in på det nu då. Vi ska till ett favoritinslag, fridropp eller plikt. Och det har ni ju alla varit med på förut. Mm. Det är väldigt sällan jag hittar på saker i det här inslaget. Men jag har faktiskt tagit mig lite friheten här och använt 16 hålet på TPC Scottsdale. Och gjort ett litet tillägg, och det är det ni ska döma på. Vad säger ni om det här tillägget, fridropp eller plikt? Hockeykillarna, vad säger ni? In med orgen på 16:e, fridropp eller plikt? Vem vill börja? Jag kan börja. Jag säger direkt fridropp. Tackar. Ja, absolut. Ja. Jag tycker snagga är högre och är lite hockeykänsla. Jag håller med också. Ja, tack. Det är fantastiskt. Men det är ju kul att se, alltså, golf är så väldigt strikt annars. Liksom. Och se det här som, alltså, generellt 16, det gör ju att golfen blir väldigt intressant och det är kul och det blir folkfest. Fast släng in en orgel så fan, då börjar de ju dansa. Liksom. Mm. Det är underbart. Jag säger plikt när jag ska slå. Fridropp när jag ska slå. Det tycker jag låter rätt tyst. Men vi såg ju lite, tycker jag, här Ricky Fowler när han liksom, det var ju inte tyst när han slog. Men du vet, det är smart. Det är så när det står sådär, det är så mycket folk så att alla kan inte hålla tyst. Nej. Så det är värre, det vet som golf. Jag menar, det är som alla börjar, man ska vara så tyst. Ja, men hade det varit ett genbrus så hade det inte varit problem. Men står man där och det skriks helt tyst och så bara har en telefon ringer någonting när man ska dra putten. Ja, du hör ju huvudet det. Men om du är liksom någon, då är det bara slå jag. Så jag tror att många spelare känner att det är skönare, för att alla kommer snacka på sig, vet, de sitter men fan, slå det, skit i 15 000 pers. Du kan inte få 5 000 på 15 000. Så det är bättre att det liksom är igång. Men det var faktiskt rätt kul att se, för det var en som, jag tror det var utslag efter 16, eller nu ska jag inte gå i, jag tar inte gift på det heller. Men det var en, och då var det någon som tytade i bakgrunden som, alltså, som hade, det finns typ man kan köra en bil någonstans. Och det var liksom fyra, alltså rätt rejält.
Och han så stod, han sket i det. Han bara stod och bara och drog iväg det liksom. Jag tänkte, fan, det där var coolt. Mm. Vanligtvis är det någon liksom hade varit på en annan tävling. Då har du backat ifrån. Ja, precis. Och sen tatt det nu så tutar de igen, så han har backat ifrån det. Så han har ju stått där fortfarande liksom, hållit på förmodligen. Ja. Men det var rätt häftigt. Men det är ju bra. Det var två tittare faktiskt. Tack så hemskt mycket för det. Jag hann inte med att rippa ner det, men ni måste kolla upp det på Twitter. Jag ska lägga ut den på facebook.com/tipater.se sen. Det var någon som en mobilkamera hade filmat den som gick och startade retriärsen för att du såg det. Ja, det var ju helt underbart. Riktigt bra påbladad. Han gick snett. Liksom. Otroligt roligt. Men det är härligt. Positivt. I hockeyn, varför kom Orion till där i Amerika? Det är väl för att det är pauser. Det för att det är tråkigt. Man är rädd för att det är tråkigt. Och det har ju fightats i golvet med. Tråkigt. Har du koll på detta? Ja. Men det är jänkarna. Ingen får tråkigt någon gång. Det ska bara vara det kommer ut någon gång. Och så gillar de baseball. Nästa bild då, som ni ska döma. Vi hade en grej på Dubai Desert Classics också, vi måste ta upp de här. Det här är då klassiska åttan, fast sett från den vinkeln man inte ser. Vi brukar ju säga bakifrån team, men det var för att fokusera på den här. De klippte alltså upp små darttavlor där det var perfekta landing area för utslagen. Vad tycker ni om detta? Jag säger inget. Fridropp eller plikt, Hasse? Alltså, för mig kan de sätta upp hur många landing areas som helst. Jag kommer inte träffa dem ändå. Men det är snyggt. Det är rent sådär. Estetiskt tycker jag att det är snyggt. Jag tycker det är snyggt gjort, tycker jag. Fridrop från Brontén där. Vad säger Hedblom då, som ska sitta och kommentera sånt här ibland? Jag måste säga att det där är jag plikt. Det kan jag säga. Det säger jag direkt. Ja, det där, titta då. De har ju titta där rutmönstriga. Det ser snyggt. Så bra ut. Och så bara en rund cirkel. Jag fattar ingenting. Men det är mer det, typ. Där ska man klippa där kanske. Han som har klippt han har De gjorde så sen när vi tar 18 så där. Nej, det där är jag. Det är inte roligt, men kan det inte vara aliens då, för det har man ju sett så roligt. Det skulle komma ner på att du får det. Det är sån landing att det kommer ner så här. De kommer ut och klipper på olika åkrar, brukar finnas så här mönster. Nej, det heter nu på sån där konspirationsteorispråk. Jag har glömt vad det heter. Boston och jag har koll på vad det heter, men jag säger inte det. jag får väl hålla med. Jag sätter plikt på den just estetiska. Jag gör det faktiskt. Jag är med där. Vi är överens där. Ja. Plikt. Men vad tror du spelarna tycker om det här? Är det någonting de bryr sig om överhuvudtaget? Eller? Nej, det tror jag inte. Så när du spelar det så du ser man färre vad jag och sådär. Nej. Det gör man inte. Men vi som tittar tycker att det inte ser bra ut. Jag tycker det ser riktigt fint ut. Var det någon som landade? Han ska se till att hemmabanan är klippt. Vilken är din hemmabanan? Det var ska ringa om det. Kräver det. I och med att det är världens bästa spelare vi pratar om, Mattias, du som frågar. Så de låg i de där hela tiden. De gjorde det. Det var mycket tostmärken i de där. Det var så. På en femma som 18 där många lägger sig kort och inte går för grin. Då hade de ju klippt upp för tredje slag. Ja, det är som en barnguide där det är streck. Varje hörn. Det var schysst med de 30 meter kort nu. Dina kollegor på VSAT Golf, Pierre Fulke och Zacke, diskuterade en sak ganska mycket. Jag har faktiskt tagit en bild här på en old school kratta från Oakmont utanför Pittsburgh. Den skitsvåra banan vi har pratat om här i programmet flera gånger. Där man helt enkelt har skruvat loss varannan pigg på bunkerkrattan. Och jag vet inte ens om det här är en diskussion på riktigt, Peter. Jag tror att det är Pierre och Göran som gillar att prata om det. Men säg nu att man, de har ju så lätt, de kommer ner i bunkern som du sa då, Hasse, och så lägger upp den en sån här bit. Det är knappt ett hinder längre. Så för proffsen då, eller för alla, ni får döma lite båda. Men för att få lite mer liksom plogade åker över det, så att du får lite sämre lägen, så bunkern verkligen blir ett hinder igen. Alltså plocka varannan pigg på krattan. Vad tycker du om det? Fridropp eller plikt? De har ju spelat en tävling sådär också. Memorial spelas ju så ett år. Ja, okej. Okay, ja. Det var Jack Nicklaus som kom på det. Niklas för upp det på agendan, då är det väl en fråga. Ja. Sant det, ja.
Han börjar då. Jag vet inte vad det ska göra. Ja, du tänkte få tänka att det blir liksom, istället för att bollen ligger fint, så blir det liksom, liksom. Så blir det så här, en hög. Så den kan ligga för. Kan ligga där. Ska ligga för. Ja, men det är ju superplikt. Proffsen som är så duktiga. Det är knappt ett hinder. Nej, vad fan, de ska inte hamna i någon jävla fåra liksom. Mitt, fan, det enda vara... som faktiskt, förlåt, nu avbröt jag. Nej, det är okej som helst. Nej, vad fan är meningen? Nej, men det är det att det faktiskt blir en orättvis, alltså om det ändå är slätt så är det slätt. Ja. Och då, men där kan man ju hamna mitt i det där väcket, eller det, så det blir ju inte rättvist. Nej, det är det mycket som, för rättvisa. Ju. Mycket det, alltså jämställdhet och rättvisa. Mänskliga rättigheter. Så du är på plikten också? Ja, jag är på plikten på det, alltså ur rättvis hänseende. Ja, vad säger Hedblom då? Ja, jag skulle vilja ta en domare på den här faktiskt. Jag håller ruling på den här, ska få hjälpa det här. Nej, den här har ju varit, den har vi snackat om. Och sen det hände, det var typ en 6 år sedan det hände på den här tävlingen, och spelaren blev galen. Ja, det var ju inte så illa. Så att, nej, jag förstår alltså grejen med det, att, för man kan ju tycka det att liksom man slår ju det, står man själv så här, bara, nej. Om ruffarna är liksom tjocka, ljusa open, bara ner i bunken. För det är liksom bättre. Ja, okej. Ja, för där ligger en bra... Fan, så känner ju aldrig vi. Nej, det har aldrig känt så. Nej, men färre med bunken då, tänkte jag. Ja, även runt grinen är bra. Men, och det är lite spelet, det ska ju vara ett hinder på ett vis. Ja, precis. Nej, men det är intressant. Men jag håller med, så nu säger jag, så där ligger du, så ligger man helt plötsligt perfekt. Polan bara, båda ligger i bunken, bara, men han slår upp en järn och sjua på grin och jag slår en sandwich. Ja, och hackar och ligger i samma bunker. Exakt. Sista håret. Man bara, det var det slaget. Jag får titta. Nej, men, det är där som hade alltid bollen legat i det här fåren. Ja, då. Ja. Jag tänker på, vi hade, vad hette hon som grundade på ett gruskorn? Anna Rosqvist, jag fick prata om. Ja. Om man ligger och kanske där och det här blir konstigt. Ja, just det. Alla såna här high def kameror som bara ska zoomar in. Nej, jag håller med. Jag sätter plikt också. Jag vågar. Ja, bra. Yes. Ja, bra. Unanimous panel pliktar kratta med varannan pigg. Nu, Hasse Brontén. Är det dags att haka av sig, för nu ska vi se. Ska vi sikta på Lasse Karlsson? Det är kul om du slår. Jag tycker du ska komma under mig. Ja, Mattias Bossen här är 12. Ja, det måste jag slå. Ja, det måste du inte alls. Just det, du sitter fast, ja. Så vi kommer simultant. Du kan plocka av den nu. Vi kommer att säga vad som händer. Jag ska bara ta taxi hämta min putt. Nej, oj, här var det mycket moment kvar med den här påslagen. Det var inte påslagen. Ja, du såg jag vägen eller? Du lägger upp bollen på skruven, ser du den? Jag håller på att försöka simultan. Där. Linjerar upp mitt i gråa. Inga provsvingar på den där, för att sensorerna sitter där. Hur ska det gå då? Så provsvingar där borta. Vad är kalla? Hon kommer. Exakt. Vi spelar då spelet. Jag kan leka den, närmast pinnen. Så. Rakt i ska slå där. 5 meter. Det är ganska halt. Om du tänker dig typ en 12 på stimpen. Hur snabbt är det i Thailand då? Ja, men ganska. Det är en bra Black Mountain då liksom. Ja. Är det vi snackar? 5 meter, slå ganska löst nu. Mitt rakputt, så det är mot gråa där då. En 5 meters. Här ser du vad som kommer att hända sen. Ursäkta, men du har... Du har väldigt fina vader. Ja, otroligt. Hasse tränar bra. Smäk iväg den nu, 5 meter. Känn nu 5 meter, mitt i vintern. Vi får se. Det där är hårt. Det där är en... Ja, jag säger de här... Jag skulle säga att de kolla här, den här är 9,5 meter. Ja, är noll poäng. Lägg på skruven här då, igen. Och så kör du 10 meter. Jag ska informera dem att förra putten slog du 9,7 meter. Så det är bara att slå samma igen. Slå lite hårdare. Kör ett tag. Ja, det där alltså var det tastet. Där kan det vara lite... Stanna! Oj. In på gula då. In på gula. In. Oj. Härligt. 6 poäng, härligt. Ja. Fan också. Det är 5 puttar. Nu är det 15 meter. Det är din längd här. Ja, det här är min längd.
Säg till om du vill ha lite stämning som på 16, liksom, om du vill. Ja, vill jag. Ja, vi buar om du är utanför griden. Jag tror den är bra också. Jag tror den här är bra också. Jag skulle ju säga att du är bättre puttare än Patrik Larsson. Härligt, 16 poäng. Du leder just nu komikerkampen exklusive då Patrik. 97 poäng. Ja, det är 22. Nu har du då en kraftigt breakande putt till vänster. Då ska du upp mot höger sargen där. Det fattar du för sig. Ja, det fattar du. Jag har sett folk putta rakt fram då. Så att, ja, okay. så att upp i hörnet där mot sargen till lite. Och så är det 10 meter. Och det var du ju bra på. 10 meter. Du har 22 poäng totalt. Placerade dig riktigt fint. Alltså jag är sjukt imponerad. Ja. Har du tagit det? Ja, men jag mådde inte bra då heller. Nej, en miljon svenskar. Ja. Ja, då ställer han in det, va? Okej. Åh, den är för lite vänster där, va? Nu håller upp den för lite. Bra fart, Hasse. Ta med dig farten. Du får poäng på den här. Du får med dig poäng på den här. Det är bra. Två poäng. Men du... Du, 34 poäng. En riktig poängputt här kan du slå Hedblom. Han har 59. Du kan få 50 poäng om du sätter. Men jag tog inte, jag gick på halvfart bara. Jag vill inte, kommer inte dominera. Det är inte sånt där, tycker jag då. Ja, exakt. Fast åt andra hållet då. Ja, det fattar. Vad heter han? Ken Schofield heter han inte. Han är ju gammal. Ja, är gammal. Nej, vad heter du? John Paramore. Han sitter i golfbilen nu. Ja. Har honom på klockan. Det tar lite tid. 10 meter. 10 meter, ja. Ja, idag tack. Jag älskar dig. Ja, du är aktiv på det här, Hasse. Ja, du håller upp den för lite igen. Men det är bra fart. Bra fart! Bra fart! Herregud! Herregud, vad bra! 50 pinnar! Vet du vad? Det är sjukt! Riktigt bra, Hasse! Det är riktigt bra. Tre ligger du i simulatorkampen. Och nu kan jag säga så här... Jag hade velat slå helt. Ja. Stort sett omöjligt. Jag måste inte begära för mycket. Alltså, nu... Pelle kommer på men Pelle Edberg, hur är han på grejen? Nej, men han gick ju ner och kör mentalt. Jag ska säga nu att svensk stand-up gör ett namn för sig i simulatorkampen. Patrik Larsson, etta. Hasse Brontén, trea. Vad sa vi nu? 50 poäng. 50. Du skriver dit också. Ja, han får fritt bara. Och du nollar första på grund av dålig feeling. Ja, det är bra. Det är på plats. Riktigt bra. Här har vi ju ett Europatorproffsigt, Johan Sköld. Gammalt proffs. Sköldan har varit här. Han var så sur efteråt. Nej, det är lugnt. Så. Det var det inte. Jag fick inte ta min bröds putte. Jag har putte med oss. Nej. Ja, jag vet. Jag har tänkt att jag skulle bli det. Ja, ja. Men det har du slutat med nu. Ja, sen fick jag sluta spela. Ja. Ja, det var det. Men hur lyckas du rassla ihop 12 då? Hur gjorde du det liksom? Nej, jag var ju inte närheten. Men det är ju så det är. Jag är så många poäng du hade haft om det var sommar. Jag var imponerad hastigheten. Det var liksom väldigt perfekt hastighet. Ja. Inte första var ingen bra. Ska jag skicka med den här gamla Faldo putton till dig? Så jag bara säger till dig. Och sen så, det där var ju inte fel. Patrik verkar gilla den också. Just, han körde från fel håll också. Jag trodde, ja, nu fattar jag. Han är ju vänsterspelare. Men nu kör han, fick han två försök han? Ja, vi har rättat honom så mycket så att han fick prova en gång från fel håll också. Du kan också få göra det, men nu har jag inte med mig den putten. Men det här är fel håll för mig. Men är Patrik den enda som har satt en boll av alla här? Ja, du var det kortslum, va? Jag satt den i början. Du satt den rakt putt, ja. De är ganska enkla. Men sista... Den var lite hård, men tog hårkanten upp ur. 35 poäng annars. Ja. Du har ju inte haft 97. Kul grej. Ja. Absolut. Vi ska avsluta. Vi har från er tittare en stark önskan ändå om att prata om golfbanor i det här programmet.
ihop med utrustning och så kommer det golfbanor och sen så i tredje hand ska vi snacka om tourgolf, för det är det enda vi pratar om på vintern. Men det är ju kul det också. Här är en flygbild från, var är det här från? Känner ni igen det? Hilton, nej, där heter det Old Head, vad heter det? Nej, det här är i Sverige. Är det? Ja. Oj. Vad kan det vara då? Vad kan det här vara? Skåne? Skåne. Nej. Jo. Är det? Mölle GK. Wow, ja, det där var det. Ja, det är en väldigt coolt. Trevlig bana. Åh, oh, fint. Och mycket, mycket fin. Och där hade Lasse Karlsson tog upp den här banan förra veckan. Han hade varit där en gång innan han hade grönt kort och gått med en kompis runt som caddy och sa att dit måste jag återvända när jag börjar spela golf. För att han var lite sugen på att börja. Mm. Visst är det 9-årsbana va? Nej, 18. Är det 18? 18. Inte så lång, men man kan i princip putta, ha en 3 meters nerförs putt och sen har du ett 60 meters slag från fairway. Det brukar vara ganska halt här på grunden. Alltså. Ja, lite så. Så det här tog han upp då, lite som årets önskebana. Och jag gav en liten uppgift här. Om det är en bana, det behöver inte vara i, säg nu inte Phuket Country Club, det är lite tråkigt. Men en bana ni är sugna på att spela i år, så vi blir lite inspirerade inför säsongen. Den är 2 månader bort nu för oss här i den här, på den här breddgraden. Kan inte du börja? Nej, men jag tänker faktiskt på, just när du säger Skåne, finns det ju väldigt mycket fina banor i Skåne som inte jag har spelat. Bland annat när man spelade, vad heter den? Då heter den tänker du på damernas tävling? Ja, just det. Ja, Vasatorp. Nej, vänta, Vasatorp har spelat förresten. Ja, okej. Okay. Då är det någon förkortning va? PGA. National. Den har inte jag spelat. Nej. Nej. Nej, och det låter också. Alltså, jo, det är jättekul. Du behöver inte om du vill. Alltså. Jag menar, det är ingen som tvingar. Nej, det är så. Alltså, ja, det är det. Poängen med det här momentet är ändå att vi får drömma lite. Jag säger den. Ja, trevligt. Mycket trevligt. Där Sverige. Är ju lite den där Lynx eller Lakes. Vilken är bäst? Jag kan ta båda och återkomma. Ja, skicka in för biljetter. Du ska inte missa Lynx i mitt budskap. Nej, exakt. Vad säger Boston då? Du, jag håller mig kvar och Skåne och åker till Gotland. Och vill spela Visby, heter det? Ja, Kronholmen. Ja. Alla har pratat om den och de rankas som några av de finaste i Sverige. Ja. Jag har inte lirat den själv. Och den ser fram emot. Simon, bjuder du mig till Visby? Ja. Och så får jag bo hos dig. Och så spelar vi. Ja, tack. Det låter som ett löfte. Vad kul. Ja, den ser verkligen fram emot. Ja, den är ju fantastisk. Tror jag. Ja, jag har inte heller spelat den. Jag har spelat den när jag var riktigt så, när jag precis hade börjat. Ja. Så jag hade inte fattat, den var jättefin. Ja. Men jag kunde inte uppskatta liksom riktigt, för jag var så dålig golfare. Ja, okay. Jag säger inte att jag är bra nu, men jag är bättre än vad jag var då. Ja, men det är kul att vara med lite från 10 år när man ska säga en bana. Har du spelat den? Lite så. Vilken? I Visby. Nej, den har jag också faktiskt. Det är absolut, för jag har också hört gott om den. Jag har aldrig varit på Visby, eller på Gotland heller. Så. Nej, den är utanför. Ja, är det utanför, utanför England eller? Ja, utanför. Långt utanför England. Ja, nej, absolut. Du är också inne på den, eller? Nej, det var, jag tänkte inte på Sverige, men ja, jag tänkte på Phuket Country Club. Det får du lämna att göra. Men om du har bokat en resa dit. Det måste du göra. Men den är trevlig. Ja, nej men det var... Alltså, jag fick ju sms där av dig. Men jag hade... Du spelar alltså, ju aldrig. Alltså, ska jag se världen så ska jag spela... Alltså Pebble Beach ska jag lira. Mm. Det måste jag säga. Pebble Beach går ju nästa vecka på USA-touren. Ja. Pebble Beach hade jag gärna vilja lira. För den ser otroligt häftigt ut att spela. Men i Sverige... Men vi kan vända på frågan till dig. Du gjorde ju såna här filmer nu. Du har ju åkt runt och lirat av banor med någon kameraman efter dig. Var det någonting där du skulle tyckte var lite trevligt? Om vi säger så. Något som överraskar dig. Det är så mycket mysiga klubbar runt om i Sverige. Ja, men precis. Alltså jag är lite så här. Jag har varit på lite så flashiga banor och så här. Och jag tycker, jag gillar ju det här att komma till Mariestads golfklubb liksom, liten mysebana, det här liksom miljön, lite klubbhus, den här känslan. Nej, men det var många mysiga sådana banor jag var på. Jag kan inte säga, vem ska jag säga då? Som jag var på.
jag måste hem sen. Vad du faller det. Jag har inte alls. Nej, men jag tar min hemmabana nästan. Söderhamns golfklubb. Jag har sommarstuga i Söderhamn. Jag spelar inte någonting där nästa förra året. Nej. För att jag inte spelar så mycket golf förra året. Nej, men du spelar ju 200 eller vad det var. Ja, och ingenting där. Och det är en sån här bana. Mysigt, skogsbana, lite tricks. Ja, och vårt fin kondition sista året. Sen säger Söderhamns golfklubb. Ganska nära att köra härifrån hit en liten utflykt. Det är faktiskt så långt. Kan du komma hälsa på mig på vägen ut? Ta vänster, 3 meter för att åka med mig. Bjuda på lite dricka där. Perfekt. Gud vad trevligt. Vi skulle kunna göra succé med lite glas. Vilken väljer du? Om man får fråga. Ja, men jag vill till Visby. Och, vill och jag vill också till Åmberg som ville köra om man ville förra. Ja. Så att jag har mycket att göra. Ja. Så. Ja, någon av folkesbarnen skulle jag vilja pröva. Ja. Det är absolut. Är han duktig som... Han kan sin skit. Ja, det kan han. Ja. Absolut. Kul. Det är bra. Jag ska bjuda hit honom. Vi ska prata lite barnarkitektur. Jag är lite för rädd för att det är för nördigt det programmet som kommer. Men det kommer. Tack så mycket för att ni har tittat. In på facebook.com/tiparty.se kan ni prata om det här programmet och allting annat ni önskar att vi ska prata om. Tack så mycket för att ni kom hit. Tack för att vi kom. Tack. Ha det så bra. Ses vi på måndag. Hej, hej. Hej.